Konstvetenskapliga stiftelsen skulle jag vilja hälsa alla hjärtligt välkomna hit till utställningen Speglingar och strömmar. Den öppnar vi för att uppmärksamma Lennart Rohde i dagarna. På tisdag nästa vecka skulle ha fyllt 100 år. En utställning som blickar tillbaka på Lennart Rohdes konstnärskap skulle naturligtvis ha kunnat fylla hela huset här, minst. Men här visar vi ett litet urval av både en del karaktäristiska verk och kanske en del lite mer oväntade osedda verk. Det tidigaste verket här i utställningen är ett självporträtt som hänger på entréväggen från 1938. Det spelar ju ett väldigt dynamiskt och modernistiskt sätt att måla. Och det senaste som vi har är gouache, sista där man har gått en runda här, från Livi, sommarstället i Småland. Och det är ju år 2000. Så det spänner över ett ganska stort tidsspann, trots att vi bara befinner oss i en sal. Hela Rohdes bildvärld genomsyras av en ständig bearbetning och ombearbetning av tema, motiv och mönster. Och hans intresse för hur olika tekniker påverkar seendet medförde just en experimenterande med en mängd olika material. Så förhoppningen är att den här utställningen ska erbjuda både lite återseende och lite nyupptäckter för de som redan känner till Rohdes konstnärskap väl. Men också kunna ge en introduktion för unga konstnärer och andra konstintresserade som kan upptäcka konstnärskapet. Det kännetecknas som sagt av alltid sinande, sökande och experimenterande. Lennart Rohde var, som många av er vet, en mycket produktiv konstnär. Och det är faktiskt så att han också var med och instiftade två stycken stiftelser. År 2004, och året innan han gick bort, så instiftades just Lennart och Margareta Rohdes konstvetenskapliga stiftelse genom ett stiftelse som lånade av Margareta Rohde. Och den stiftelsen äger idag den efterlämnade kvarlåtenskapen och samlingen och upphovsrätten till verken. Och syftet är att öka intresset för och främja forskning rörande svensk nutida konst genom att tillhandahålla verk och vetenskapligt material till just forskningsändamål men också till utställningar. Den samling som han inte efterlämnat har inventerats och till stor del fotograferats och den kan sedan år tillbaka ses på stiftelsens hemsida. Och det är väldigt roligt att kunna se att sen en del lite mer tillgänglig så har verk av Lennart Rohde lånats ut i större utsträckning. I år har det faktiskt verk av Rohde visats på två utställningar, dels på Sven Harms konstmuseum tidigare, en Stockholmsutställning. Och just nu hänger ett par verk av Lennart Rohde på Marmorparken som visar en utställning som vi kommer att visa som heter Textila undertexter. Redan 1992 så instiftade Lennart Rohde Lennart och Margareta Rohdes stiftelse, de har förvirrande lika namn med de här stiftelserna. Och den stiftelsens ändamål är att främja undervisning och utbildning för unga bildkonstnärer, bland annat genom utdelande av årliga understöd eller stipendier. Och den stiftelsen har sedan dess delat ut stipendier till konstnärer som i någon form används verka inom Lennart Rohdes anda. Och det kommer vi återkomma till alldeles strax. Innan jag lämnar över ordet här så ska jag berätta att vi önskar att vi hade haft flera hundra exemplar av den katalog som vi har gjort till utställningen. Men vädret har ställt till det för många på många sätt och bland annat gjort att vi fick fram ett fåtal exemplar bara som har en väderexemplar. Det är inte den stora transporten som går. Däremot så kommer man att kunna köpa boken här idag och få den skickad till sig fritt om man skriver upp sin adress. Och den här boken ska också visa en liten skrivning. Formgivaren till den här boken har fortsatt att spinna vidare lite på Lennart Rohdes sätt att leka med mönster hur de kan vridas och vändas. Så motivet i den här är ett verk som heter Shiva från 1976. Går att ta av, vända och vrida om. Så det finns två olika omslag kan bli i praktiken fyra olika omslag. Men nu är jag väldigt glad att kunna lämna ordet i första hand till Olle Gammal som ska berätta lite mer om Rohde och invita utställningen. Och sedan kommer vi att lämna över till Birgitta Melander som är ordförande i Lennart och Margareta Rohdes stiftelse. Tack. Det är ju spännande att se en så
fast begränsad utställning som är så rik, som innehåller så mycket av det Lennart Rohde var. Dels som konstnär i sin egen rätt, men också som lärare för några generationer av svenska konstnärer har han ju spelat en väldigt stor roll. Det är många som har vittnat om att han var sträng som lärare, kunde vara kär och det var kategoriskt. Då är det ju märkligt att notera den enastående lekfullhet som finns i det här rummet. Den frihet med vilken han tacklar sina instrument när han målar och tecknar. Det finns ju en etikett som häftar vid Lennart Rohde och hans generationskamrater som kallas för konkretism. Det där skulle man kunna fundera över ett litet tag. Konkret konst var någonting som föddes 1930 i Paris. Det var en svensk inblandad också, han hette Otto G. Karlsson. Och begreppet kom upp i kretsen kring Fernand Léger. Poängen med den här beteckningen det var att bilderna skulle inte ha någon förankring utanför sig själva. De var konkreta föremål i sin egen rätt. Måleriet hade ingenting med någonting annat att göra än att vara sig självt nog. Så en föreställande bild, ett landskap, det var en abstrakt bild, för det var en abstraktion av ett landskap. Det här räcker för att sätta myren i huvudet på en liten stund, men så var det. Och då kan man väl säga att det här med konkret konst, det är inte så alldeles lätt att hitta renodlat. Jag menar, inte ens Karlsson klarade för det mesta av det. Det fanns alltid någonstans i hans mål. Den enda som möjligen skulle kunna göra anspråk i den här generationen att ha varit 100% konkret, det var det verkligt. För hans målningar föreställde absolut ingenting annat än Olle Bertling-målningar. Och han gav dem också titlar som inte hade med någonting annat att göra än just den målningen som de betecknade med sina egendomliga bokstavskombinationer. För Lennart Rohde så var det väl snarare så att den klassiska bildbyggnaden, det gyllene snittet, den bakomliggande geometrin, den var ett styrmedel, en slags struktur bakom allt improviserande, alla intryck han tog emot ifrån naturen. För man behöver inte titta sig länge omkring i den här utställningen för att inse att han var en av det förra århundradets främsta landskapsmålare i Sverige. Med absolut tonsäkerhet när det gäller ljuset i landskapet, ljusspelet, årstiderna, luftfuktigheten, temperaturen, vad ni vill, det finns i hans målningar. Man kan ibland fundera över vad det betyder att den då geometriskt orienterade konstnär under en tid på Kungliga Konsthögskolan hade Exet som lärare. Och det är nog en av nycklarna till att han lärde sig att inte bara se till måleriets mål och medel utan också se vad det var som fanns runt omkring honom. Och den här repertoaren skulle han vidga ifrån trianglarna som var det ledande temat när han gjorde sin berömda posthusväg i Östersund och sedan fram till Uppsala-bilderna av kyrkogården och växthuset som det finns några studier till där borta där man börjar känna den här hur han flätar rummet i bilden. Han undviker så mycket det går det klassiska centralperspektivet utan han åstadkommer rumslighet
genom framför och bakom, genom flätningar av trädstammar eller andra former i bilden. När han gör de här bilderna från Flivik som kommer på slutet här, så ser man också någonting annat som är karaktäristiskt för honom, och det är att det är inte det han målar eller tecknar som är bilden, som är formen, utan det är tomrummet. Det är det som är emellan. Bästa exemplet på det, det är när han målar trädkronorna med genomfallande solljus på sin egen tomt i Flivik, där trädkronorna fungerar som en jättelik uppsättning av kamera obscura, och han får bilder av solen på marken omkring sig när ljuset från solen silar igenom. Han skulle överraska och byta spår många gånger utan att för den skulle ge upp sin signatur. Ett av de spårbytena skedde i början på 60-talet när han genom sin bror som var professor i limnologi i Uppsala började titta i mikroskop på allt det som fanns i sötvatten, i insjövatten, alla de organismer och det som hände i mikroskopet. Det är lite intressant, för 1960 så gav Ulf Linde ut sin bok Spejare, och som då, vilket för många kanske hade väntat sig, inte minst konstnärerna själva, skulle ha handlat om konkretisterna, eller 1947 års män, som de ibland kallas för, efter den gemensamma grupputställningen Färg och form det året. Istället så handlade den om Jackson Pollock, informella numeriet, förutom förstås om den livslånga passionen Marcel Duchamp. Man kan säga att Rode replikerar på den här, det här försvarstalet för det informella numeriet genom att sätta ögat i sin brors mikroskop och titta på de här mikroorganismerna som fanns i sötvatten och måla dem. Dra upp dem i format, göra stora bilder där han fortfarande kan titta på den här vildvuxna formmassan utan att tappa disciplinen, kontrollen över formen. Ett liknande steg gör han när han får uppdraget att skapa en entré till det nya DN-huset i Marieberg. Det finns, på den vägen finns det några bilder som har med en stor keramikrelief som finns i entrén där att göra. Då studerar han plötsligt graffiti i Klara. Han försöker fånga upp de sista minnesbilderna av det Klara som höll på att försvinna med grävskopornas hjälp, och bevara något av det i entrén till det här nya funkishuset i Marieberg. Han leker med de här grafikerna och med växlingen mellan natt och dag i Klarakvarteren, deras nedgångna byggnad. Även där så känner man bakom det lekfulla, det tillfälliga, en stram disciplin i formen, vilket naturligtvis också var nödvändigt för att få de här keramikklumparna som han arbetade med att passa in och passa ihop och skapa en rytm på väggen. Så småningom så återvänder han ju till mönstren och upprepningarna, och som den här Edens
Lustgård är ett väldigt bra exempel på. Och jag minns när han förklarade det här med rapporter. Alltså det var någonting som han hade lärt sig utav textilare och tapetfabrikörer. Där man ska kunna täcka hela rum med ett sammanhängande mönster som ändå rymmer en variation. Jag tänkte det där, det låter inte så väldigt spirituellt kanske, börja måla tapeter utan början och utan slut. Men det var naturligtvis som misskänna Lennart Odden. Det blev de här stora trädgårdsbilderna där mönstret återkommer, där spegling, han använder sig av speglingar som ett medel att åstadkomma en bild som egentligen saknar både början och slut. Det var en klassikers svar på det som man på 60- och 70-talen kallade en öppen konst. En bild som inte hade varken början eller slut. Hans replik på den diskussionen skulle jag vilja säga är lysande som en målning som den här. För att de ska kunna behärska de svåra partituren i sitt konserterande. Om någon har överfört den arbetsdisciplinen till bildskapande så är det Lennart Rode. Hans bagateller. Här kan du sitta. Kom. Hans skissmaterial fyller volymen. Jazzmusikers improvisationsförmåga, skulle man kunna säga, att han arbetar med formalfabet och därmed uppnår den här levande rytmen, den här att bilderna tycks aldrig frysa fast i något ögonblick, utan vi är omgivna av ett flöde som blir käft. Och med de orden så vill jag förklara den här utställningen för öppnande och gratulera arrangörerna väldigt, väldigt fint och i sin begränsande omfattning stillbara av en annan ordens storhet som tillskapare. Tack! Stiftelsen att utdela årets stipendium till honom.
det är länge sedan. Han har varit viktig, väldigt viktig. Åren innan jag kom in på Jansborg, då började jag läsa det. Vi fick honom och vi var här ute i Skeppsholmen, huset som vi gick överallt, i stora ateljé. Vi var ganska många och vi målade med en rote som var väldigt hård, kan man säga. Och det märkliga var, jag kunde inte ens se vilken jag hade gjort när jag såg upp. Det blev väldigt lik att jag har en bild. Är det någon här som har med på den här? Rubbar du inte? Nej, och sen så hade jag gjort lite andra saker. Tänkte då, när man nu hade chansen med den här mannen som var så stor, så ville jag även ha lite närmare kontakt. Så jag samlade ihop mina skissböcker och lite sånt där. Jag fick träffa honom på rummet så att säga. Visade så här. Och då sa han, det där tar jag inte. Du får gå till en av Alec. Det var liksom, och då blev jag liksom fri på något sätt också ifrån broder. Sådär, det var liksom jag. Så jag tog ett annat. Och det jag visade honom att de var väldigt kassade. Jag tror att det var för svårt för uttryck. Liksom. Ja. Det är min...